Hej! Här står jag med massa avfall som jag vill återvinna. Var kan jag lämna det? Och vad hamnar det sen? Är det sant att elektronikskroten hamnar i Kongo? Spelar det någon roll om jag är duktig på att källsortera i början? Snart ska vi få följa avfallets väg och träffa några som arbetar med återvinning. Men först lite teori. Det viktigaste är att minimera mängden avfall. Köp inga onödiga prylar. Eller som den här kassen som jag tog på en konferens. Den var praktisk då, men nu ligger den bara och skräpar. Jag tänkte slänga den här pärmen. Men istället för att göra det så kan jag ge det till en kollega eller lägga det i kontorsförrådet. Och kan du inte återanvända så ska du återvinna avfallet. Som den här pantflaskan som blev nytt material. Eller energiåtervinna, det vill säga bränna avfallet så det blir fjärrvärme. Och kan du inte återanvända eller återvinna så finns det bara ett alternativ kvar och det är att lämna det till deponering. Allting hamnar i en och samma hög för långtidsförvaring och det är det sämsta för miljön. Nu går vi och ser hur vi återvinner på rätt ställe. På din institution hittar du oftast källsorteringen i lunchrum eller pentryn. Här kan du sortera plastförpackningar, pappersförpackningar, burkar och flaskor, glas och metall. Du kan inte lämna din gamla dator eller din kontorsstol. Följ med, ska jag visa vad du kan lämna dem. Studenterna de har egna källsorteringsstationer utplacerade på universitetsområdet. Hej Stefan, vad gör du här? Hej Jenny, jag sorterar glas. Okej. Nu är vi i en av universitetets miljöstationer där du som anställd kan sortera ditt avfall. Vad kan man sortera här, Stefan? Du kan sortera kartong, brännbart, metall, plast, el och trä. Vad kan man inte lämna här? Labbglas och kemikalier. Det florerar en massa rykten om att allting som man sorterar hamnar i ett och samma kärl. Stämmer det? Vad händer med sorterade avfallet? Det hamnar under Aula Magna i en stor miljöcentral. Jag kan visa dig. Ja men vad snällt, tack! Kan man åka två på den här? Nej, du får åka på den där. Jaha, okej. Gick det bra? Ja, tack, tack. Ja, nu är vi nere i stora miljöcentralen, precis under Aula Magna. Jaha, vad spännande. Vad är de här containrarna? Vad ligger i dem? I den här så kastar man sorterbart. Nästa har du wellpapp. Sen har du hushållssopor och plast. Vad hamnar det här avfallet sen? Hagbetippen. Transporteras det tillsammans alltihop eller? Nej, det kommer en lastbil och hämtar varje container för sig. Nu kommer en lastbil åkande här så nu måste jag sticka. Okej, tusen tack Stefan, det var jättespännande. Ha det så bra. Ja, du också. Hej, hej. Hej, får jag hänga med till Hagby? Ja, klart du får följa med till Hagby. Hej Ylva! Hej! Usch vad kallt det är. Här får du lite varma kläder att sätta på dig. Välkommen till Hagby återvinningsanläggning. Du, jag har lite grejer som jag skulle vilja återvinna. Vad kan jag göra det? Vi kan gå upp till återvinningscentralen här och sortera upp det där. Vi går Okej. den här vägen. Ja. Nej, vänta, den där kan du ju panta och få pengar för istället. Och här kan du slänga din dator. Här har jag grejer som vi kallar som sorterbart. Kan jag lägga det här? Ja, vi kallar det för brännbart så du kan lägga det i den här containern. För Kan jag lägga brännbart material. påsen också? Jajamän. Bra. Här packas hushållsavfallet om och komprimeras för att skickas till kraftvärmeverket.
Och här ser du hur vi packar om matavfallet för att skicka det till en rötningsanläggning där man gör biogas. Hamnar allt det här på soptippen? Nej, utan vi har ju samarbete med flera hjälporganisationer där vi då kan ta hand om sådana här saker som är lite finare, som man nästan gråter blod när man ser att folk slänger sådana här saker. Men det kan vi ta hjälp av hjälporganisationen att se till att det blir återbrukat någonstans. Vad bra. Jag sorterade ju massa saker där nere. Hamnar det avfallet här på de här sophögarna? Ja, det här är ju sorteringsplattan. Det är här vi sorterar upp alla de här sorterbara materialet, eller det vi kallar för brännbart material. Det kan ju vara så att man sorterar ut metaller, man sorterar ut trä, man har PTP. Vad är PTP för något? Det är en blandning av papper, trä och plast som är lite mindre material som man då kan flisa och se till att det blir ett bränsle av det som vi kan sälja. Hur mycket bränns av allt Det som hamnar här uppe på sorteringsplattan är ungefär 80% är brännbart material. Det här med förbränning, är det en hållbar lösning? Alltså, förbränningsanläggningarna som vi skickar det här materialet till har ju ganska väl utbyggda reningsanläggningar. Vilket gör att man ändå kan tycka att det är ett vettigt bränsle i ett land som är väldigt kallt som Sverige ändå är. Nere på återvinningscentralen så lämnade jag en gammal dator. Det sägs att mycket av den elektroniken som vi lämnar, att den skickas iväg till andra länder som exempelvis Kongo. Är det sant? Nej, det är det inte, utan elektronik är ju ett producentansvar på, och det hamnar inom elkretsen på anläggningar där man då sorterar upp det här och ser till att plocka ut de värdefulla metallerna. Så att till största delen hamnar det i Rönnskärsverken uppe i Skellefteå. Där man då kan plocka ur de här värdefulla metallerna och se till att de används och återvinns i nya produkter sen. Tomma sprayflaskor som hårspray till exempel. Ska man lägga dem bland metallförpackningarna? Ja, om de är helt tomma då kan man lägga dem bland metallförpackningarna. Men finns det någonting kvar då ska man lämna det på miljöstationen som farligt avfall. Ibland hör man säga att allt glas, alla förpackningar som vi sorterar, att det hamnar på en och samma hög. Stämmer det? Nej, man håller åtskilt hela vägen. Bilen som hämtar glaset har ju 2 fack i bilen. Och sen ser man till att det är åtskilt hela vägen till Hammars glasbruk. Där man då kan se till att återvinna ofärgat glas för sig och färgat glas för sig. På universitetet så jobbar vi med att minska det avfallet som bränns. Det är väl bättre att återvinna? Ja, det är det. Det är bättre om man kan återbruka sakerna som det här till exempel. Att man kan se till att någon kan använda bordet igen. Nästa steg är att man då återvinner själva materialet, och det är mycket, mycket bättre än att man skickar det till förbränning eller att det kanske hamnar på en deponi. Återvinns allt? Nej, inte riktigt allt. Det finns några få procent som inte går att återvinna, och det är sånt material som hamnar på deponin. Vi har en här borta som vi kan gå och titta på. Ja, gärna. Nu har vi kommit till det som jag brukar kalla för sakernas kyrkogård, deponin. Här på den här högen så lägger vi ungefär 1-3% av allt avfall. Det låter kanske lite när man säger 1-3%, men tittar man på det i vikt så är det många, många ton som hamnar här. Och målet måste vara att vi ska lägga så lite som möjligt på den här deponin. Det måste betyda alltså att ingenting ska begravas, utan det ska återfödas. Ja. Tack så mycket för visningen, Ylva. Tack. Som en avslutning på den här resan så vill jag visa er några saker som är tillverkat av återvunnet material. Som den här pennan till exempel, kopieringspapper, förpackningar. Den här pärmen slängde jag aldrig, utan den får vara kvar som en påminnelse om att det är bättre att återanvända än att köpa nytt.